Nej, jag satt och pratade Skype med min polare på datorn, så känner jag att det började vibrera lite smått i bordet. Så förstod jag väl direkt vad det var. Liksom, det har ju varit några här nu under senaste månaden, så jag försökte bara få på mig kläder och så nu står jag ute och väntar. Och precis nu, nyligen, precis när ni ringde upp, så kom det till skall som skakade till ordentligt. Så det är lite kaotiskt här nere nu. Del jordbävningar i Italien lite då och då. Är du orolig? Ja, det är klart att man blir orolig. Det skakar ju till ordentligt i huset och man blir ju rädd som fan liksom och vill liksom bara komma ut i huset. Så ja, det är klart att man är orolig. Var befinner du dig just nu? Just nu står jag ute på torget. Och det är massor av människor här, så liksom ja. Det är lite oroligt här. Mm. Har du pratat med några andra runt omkring om det som har hänt? Nej, det är väl mest lagkamraterna man har mässat lite med liksom, och alla är lite skärrade. Även att det inte är första gången så blir man jävligt rädd liksom, och det är hemskt. Kan du beskriva ytterligare en gång exakt vad var det som hände? Nej, men det, som jag sa förut, jag satt och pratade med min polare på Skype, kände små vibrationer i bordet. Och sen efter någon sekund så började det skaka ordentligt i huset, och då vill man ju bara, eller jag bara hoppade upp och försökte ta på mig kläder liksom och gå ut, och varit ute sen dess. Vad ska ni göra nu då? Ja, ingen aning. Man får väl avvakta och se liksom. Ni har inte fått några instruktioner om vad man kan göra och sådär? Nej, men det är väl att hålla sig ute liksom. Det är väl inte så många som vill gå in. Och sen om det kommer till skall, så vet man inte vad som kan hända liksom. Mm.